Det är sommar på Stora Karls utanför Gotland. Klipporna är fulla med häckande sillgrisslor. Så hände plötsligt något oväntat. Något som forskarna aldrig sett förut. Sillgrisslorna flyr i panik. De är terroriserade av havsörnar. Jag jobbar med sillgrisslor sedan tonåren. De är fantastiska djur. Kan dyka ner till 150 meters djup. Lite som pingviner, fast ännu bättre, för de kan också flyga. Sillgrisslor är sjöfåglar vars största koloni i Östersjön är på Stora Karlsö. Hit kommer de på sommaren och varje par lägger ett ägg direkt på kalkstenen. För att forska på dem var man länge tvungen att sitta med kikare. Men jag vill veta mer. Och för att kunna göra det så måste vi forskare komma närmare fåglarna. Det ledde till bygget av den konstgjorda klipphyllan. Den är lite som en omvänd fågelholk. Med forskarna inuti tittandes ut på sillgrisslorna. Som sitter på avsatser med kalkstenar på. Vi följer fåglarnas beteende på någon decimeters avstånd. Utan att de märker oss. Det ger oss också chansen att enkelt fånga och ringmärka dem. På klipphyllorna finns kameror. Och det var så som forskarna upptäckte att havsörnarna gått till attack. Pandemisommaren 2020 är det inga turister på Stora Karlsö. Och det här ger örnarna fritt spelrum. För sillgrisslorna var det här ett mardrömsår. Vi hade aldrig upptäckt det utan vår konstgjorda klipphylla. Numera analyserar en AI löpande det som händer. Vi får automatiskt veta fåglarnas vikt, vilka fiskar de äter, hur de beter sig. Vår kunskap om sillgrisslorna har ökat enormt. Och nu kan vi i realtid upptäcka om fåglarna är sjuka, överhettade eller jagade av rovdjur. Vi får jättemycket data att jobba med. Det här ger en unik inblick i fåglarnas vardagsliv. Fiskleveranser, kärlek och bråk på klipphyllorna. Vi får se nya liv komma till världen. Eller rulla över kanten. Vi har även en båtdrönare som seglar runt och kartlägger sillgrisslornas mat. Alltså hur mycket fisk det finns och hur stora stimmen är. All den här informationen ger oss helt nya möjligheter att förvalta det ekosystem som sillgrisslorna lever i. Sillgrisslorna kan lära oss om hur Östersjön funkar. Och den här tekniken kan spridas för att användas till forskning om andra arter och ekosystem.